Ja, hej! Jag heter Ibrahim Nergård och driv gård som jag tappat över ett far min på odelsrätten. Och nu bor han far som har vuxit upp här och hon mor som är från Egypten i kårhuset. Men det blir nog stadig växtburta om jag kan mena något om detta med kamps och flyttekor. Det är visst något som är intressant det, akkurat nu. Men nej, vi är inte så upptatt om en landa ska flytta till ett ställe här på bygda. Vi är mest upptatt av dagens manglande överföring till landbruket och allt för stor konkurrens från utlandet. Ja, tollsatser blir faktiskt lätta på ta tullingar som inte vet kan de snacka om. Här på bygden är ju alla välkomna, samma vad de tror på och kommunen menar om då. Men prisen på produkter från oss bönna har blivit allt för billig i butika. Snart har vi inte råd till mer än en traktor hell. Detta må vi koncentrera oss om nu. Ja. Men jag har inte tid att stå här och prata. Jag har en gar att driva. Men få upp priserna våres så vi kan leva anständigt ut på här. Ha det bra!